Utanför, du är lost in i Östfoldalen. Okay. Du är helt alene, utanför rasar zombieapokalypsen. Ja. Du har med dig, du kan få lov till att ha med dig tre ting därifrån. Vad gör du? Jag har tagit med mat och dryck. Och så något verktyg så jag har något beskydd mig med. Nej, mat och dryck är en ting då. Men eller jo grejt, då är jag tre ting. Mat och dryck och verktyg och beskydd mig med. Vad ska jag snacka idag? Hammer och skruvdryck. Fett ska jag säga.